Hej! Vad kul att se er igen! Jag tänkte jag skulle testa att göra sotade ögon. För min dotter kommer snart och jag ska sminka henne inför ett bröllop. Så att jag ska snabbt bara kolla hur jag ska göra. Börjar jag lägga lite primer. Det blir inte så ofta längre att jag sitter på morgnarna och gör mig i ordning. Och jag tycker det är lite tråkigt, jag saknar det. Nu bara fyller jag i globlinjen med en varm brun skugga. Svårt att blanda en mörk skugga annars. Nu får den sotade skuggan någonting att fästa i. Varför har jag inte kunnat sitta och sminka mig på morgnarna längre då? För mig var ju det var ju en självklarhet i början. Det var ju så jag började min kanal. Jag satt och sminkade mig på morgnarna och jag gjorde det varje morgon. Och när jag ändå satt och sminkade mig så tänkte jag kan jag lika gärna spela in en video. Anledningen till det är ju att det har ju varit andra arbetsförhållanden. Varannan vecka är barnen här. Men varannan vecka då jobbar jag på ett ställe där det är svårt att få parkeringsplatser. Och i början så tog jag bussen dit. Från där jag kliver på, där är det väldigt många som åker buss. När man ska stå upp på en buss, jag vet inte hur det är i era städer, men i vår stad, där har inte busschaufförerna lärt sig någonting om eco-driving, utan de kör full fart, tvärnit, full fart, tvärnit. Vilket gör att det är jättejobbigt att stå på en buss och det är jobbigt att stå och trängas med människor på morgonen. Sen har jag kommit på nu, om jag är på jobbet mellan 6:30 och 6:45 får jag en parkeringsplats. Så då är jag det. Men vid den tiden på dygnet sätter jag mig in och spelar in en sminkvideo. Jag är jätteglad att jag tar mig iväg till jobbet. Då känner jag så här bara yes. Mission complete. Men något annat hinner jag inte. Och därför så har inte tillfällena blivit lika många som tidigare. Men nu är det på väg att bli förändringar igen, så att framöver så. Ja, jag ser faktiskt väldigt mycket fram emot att kunna sätta igång och spela in de här morgonvideorna. Nu har jag då haft på brun ögonskugga. Och nu kan jag börja lägga på den svarta. Och då packar jag på den där jag vill ha den. Det här blev ju väldigt snyggt. En väldigt, väldigt mjuk sotning. Det här tror jag hon kommer gilla. Jag är väldigt röd i ansiktet, men det är för att jag gjorde rent ansiktet ordentligt i morse och smorde in mig med massa syror och retinol och sånt där så att huden fick sig en rejäl omgång. Alltså, det är ju så mysigt att sitta och så här och göra sig i ordning. Så där, nu har jag skaffat NYX Glitter Primer. Eftersom jag ska sätta på lös glitter. Ja. Ja, men det här ser ut att funka. Jag har ju också från färg en sån här bas som är kladdig. Om jag har på det på penseln och sen på glittret, vad händer då? Ännu bättre, kolla. Det blev inte alls lika mycket nedfall som på högra sidan. Yes! Nu så. Nu ska vi få till det här. Det är bara att jag gör likadant på henne nu då. Nu är hon här. Känns det bra?
Ja, du har ju snygga ögon. Då börjar vi med ögonen. Man förstår mycket väl varför man inte sätter foundation innan man håller på med det här. Mm. Och jag såg någonting på Lisette igår. Någon som skulle ta bort sina felaktigt gjorda ögonfransar. Fy fas, det var äckligt det var. Hon hade ju, den här tjejen hade ju gått till någon som ja, inte visste vad hon gjorde. Mm. Och de hade liksom, hon hade ju satt 5, 6, 7. Så satt klumpar. Uff, det verkar finnas många klåpare. Då är ögonen klara, ja. Då skulle du kunna ha på foundation. Faktiskt. Ja, den här har försvunnit också. Ja, vilken tur. Frågan är om du ska ha på för att det är svart kajal på nedre frans. Vattenlinjen. Den var nyvässad till dig. Yes. Det är inte jättemycket kvar den här. Nej. Jag brukar inte ta så mycket. Nu gör jag slut på hela den. Nu får jag köpa en ny. Nu var det en vinkel som du såg precis ut som Ellie. Så. Jag vill ju inte använda någon som jag har använt. Nej. Mm.
Oj, ovanligt att bara sitta still. Vad är klockan? 12:15. När sa du att du behövde åka härifrån? Det har jag inte sagt, men jag tänker runt 1. Då har vi den där röda fläcken, eller ja, röda fläcken där på mitten. Ja, men den skiter vi i, eller? Ja. Jag skiter i röda fläcken. Ja. Det är lite svårt här just nu. Mm, just precis där. Skit i den. Ja. Mm, då ska vi bara på lite grann av den och sen ska vi ha på puder. Mm. Och sen ska vi se vad vi ska göra med dina ögon. Mm. Jag kanske måste gå upp och röra dig lite. Så. Och sen tar vi med den där. Borsta bort det. Och sen kan vi ha på puder överallt nu. Då ska vi se. Ska vi sätta på dem med linserna eller? Ja, precis. Kanske ska bättra på ögonen lite till. Ja, jag kanske ska stoppa på mig mina för då kommer jag peta i. Ja, och ja, men då gör vi så då. Mm. Nu ska vi se här. Nu har du. Vill nog inte ha på mig ännu mitt på dagen, känner jag. Nej. Glitter i håret också. Så fint. Tycker jag. Här var det ett glitter. Då är jag bort nu. Just det, en svart singelskugga, sa du. Är det här för stor, den här paletten? Ja. Jag tror jag kanske har den hemma. Om du inte har det, vad gör vi då? Ja, för att ta med mig. Vill du spara dem så kan du ta med en liten ask. Mm. Om du vill alltså. Ja, blev det färdiga här resultatet. Hur känns det? Bra. Lite ovant med fransar och glitter. Mm. Har du Vad ska du ha för läppstift till då? Jag tror att jag tar något som matchar klänningen. Ja, då får vi säga hejdå, tack för att du tittade. Ja, hejdå. Jag måste ha kort på det också. Ja, men... Ja, det är lite spännande när man ska sminka någon annan, ärligt talat. Jag är bara van att sminka mitt eget face. Och hörni, tumma upp videon ifall ni tycker den är bra. Kommentera jättegärna.
och prenumerera på min kanal. Jag vill verkligen att min kanal växer. Och det vore så kul ifall ni ville vara med när min kanal växer. Är du ny prenumerant så skriv hashtag ny på kanalen. Så ska jag välkomna dig lite extra. Rakt in i mina öron. Förlåt. Jag glitter överallt. Bara på den sidan. Mm. För på den här sidan använder jag en annan teknik. Läppen också.